Ja, och sen är det ju så här man kan göra. Alltså man kan ju göra pynta och lite vad som helst. Har du folie hemma? Japp, det har man ofta. Kanske har något sånt här lite tunt skräppapper, en tidning. Då kan man göra någonting som heter papperslera. Jag visar bara lite snabbt. Jag har lite vatten här, ja. Typ två såna här nävar vatten, det är bara lite. Lite vatten och sen så river ni. Smala, smala remsor. Man kan ta toalettpapper. Det är nästan allra bäst alltså. För det är lite, blir lite luddigt. Sen lägger man det i vatten. Man kan blanda med lite tidningspapper. Lite olika så här. Olika små bitar. Sen får det här liksom ligga ihop. Ligga och jäsa till sig på något sätt. Man kan göra så små bitar man bara kan. Och så får det ligga här och blötas upp. Och sen, om man vill, så kan man trycka på lite granna trälim. Och så rör man om det där. Och så lite mjöl. Eller så tar ni bara på lite mjöl. Ja, två barnnävar mjöl. Så att det blir liksom lite som en gröt. Har ni en stavmixer, då är det alla tider. För då kan man köra med den. Då blir det en papperslera som blir som en liten smet. Och då kan... Om ni tittar på kroppen på den här fågeln, den är lite slamsigt gjord, men då ser ni att den här huden, det är papperslera och den torkar ganska så fort. Och det är inte särskilt giftigt och det är inte så dyrt, för vatten där har vi och gamla tidningar där har vi oftast hemma och lite mjöl då. Och så kan man klippa till två vingar om man vill och de har jag satt fast med lite ståltråd så här och flura ihop bara så att de sitter fast. Men! Hur ska man göra kroppen då? För man måste ju ha någonting att bygga den här leran på. Själva stommen i kroppen. Så då kan man ta folie. Toppenmaterial. Du vet, folie det kan man ha till allting. Så har man kanske en bit ståltråd. Så här. Eller lite najtråd eller någonting. De piprensare kanske man också har. Men de är lite för klen. Så att det, man kan prova. Och här. Ja. Titta, här fick jag ett litet skelett till en fågel. Titta här. Vad snabbt det gick. Det vart ju en underbar liten småmullig häger. Ser det nästan ut som, hörni. Ja, de kan se ut på olika sätt. Jag gjorde en annan här lite på kul också. Så här så kan de prata med varandra lite så här, de här fåglarna. Och nu har ni stommen och här kan ni då bygga på med pappersmassa. Alltså det kallas även papier-mâché. Det är franskare. Tuggat papper blir det. Sen kan man ta, om vi leker att det här är smeten nu, då bara smetar man på så här. Ni kan även ta bara tapetklister. Ta en remsa, tidningsremsa, som är blöt på det här viset. Nu är det tapetklister på den här. Och så bara klä ni på. Till kroppen här. Så klär ni på tills ni är nöjd. Och så kan ni ju forma allt eftersom hur ni vill att kroppen ska bli. Om den ska ha lite stort huvud eller lite stor rumpa eller någonting. Så bara bygger man på. Det är jättebilligt som sagt. Och fruktansvärt roligt.